Mamma och pappa sa, du bidrar aldrig med något till den här familjen. Min syster sa det som en punchlina och alla skrattade. Glasen klirrade. Gafflar slog mot tallrikar. Deras leenden såg inövade ut. Deras stolthet lånad. Jag bara satt där och skar min mat i perfekta bitar och låtsades att orden inte sved. De visste inte att jag hade kopplat $8,000 varje månad för att hålla deras bildsköna hus vid liv. 3 års tystnad förklädd till plikt. Den kvällen, under den gyllene giskronan, låg jag på riktigt för första gången eftersom nästa mening ur min mun skulle förändra allt och trodde att de visste om mig. Vaghuset såg alltid ut som ett tidningsuppslag. Vita marmorgolv, guldfärgade speglar, ljus som luktade bekräftelse. Mamma såg till att det hände. Varje Thanksgiving dukade hon bordet som om det vore hennes sändlinneservetter vikta som svanar, tallrikar som aldrig hade diskat. Hon trodde att perfektion kunde tysta sanningen. Och i åratal gjorde det nästan det. Jag växte upp med att lära mig att förbli liten i det huset. Melissa var dottern i huvudrollen, läraren, den som lyckades, den som fick mamma att stråla. Jag var den tysta, den suddiga bakgrunden på familjefoton. Du är bara inte tillräckligt uttrycksfull, brukade mamma säga när hon fixade Melissas hår inför bilderna. Pappa nickade bara, någonstans mellan skuld och vin. Middagen den kvällen var inget undantag. Luften luktade rosmarin och pengar. Greg, min svåger, skröt om sin nya bil. Mamma skrattade för högt. Pappa hällde upp ett nytt glas mello med blicken neråt. Samtalet var en föreställning vi alla hade repeterat i åratal. Beröm Melissa. Ignorera Rachel. När min syster reste sig upp med glaset i handen visste jag att något var på gång. Hon gillade alltid rampljuset och jag hade lärt mig att förbereda mig på vilket skämt hon skulle dra på min bekostnad. Men det här var annorlunda. Det var inte retsamhet. Det var gift förklätt som charm. Mamma och pappa sa, du bidrar aldrig med något till den här familjen. Hon passade för effekt och väntade på deras godkännande. Då gjorde mig inte besviken. Skratt krusade sig runt bordet, skarpt och ytligt. Till och med pappas läppar kröktes innan skulden han ikapp honom. Jag såg steken glittra i mitten, ljuset som fladdrade från såsskålen. Vackert, felfritt iscensatt. Jag tvingade fram ett leende, det de förväntade sig, den tysta flickan som låtsades att inte blöda. Men inuti förändrades något. Ett tryck jag hade burit på i åratal sprack äntligen. De trodde att min tystnad betydde kapitulation. Det slog dem aldrig att det kunde betyda strategi. Medan Melissa solade sig i deras applåder tänkte jag på varje betalning. Varje månad, jag skulle tömma mina besparingar för att hålla det här huset stående. 3 års uppoffring, de märkte det aldrig. Kanske hade jag gjort det för kärlek en gång, kanske för fred. Men när jag satt där omgiven av deras skratt insåg jag att jag hade köpt något helt annat. Illusionen att jag fortfarande hörde hemma. Och den illusionen var på väg att ta slut. Efter att alla hade gått den kvällen satt jag i min bil. Händerna grep tag i ratten tills mina knogar blev vita. Skrattet ekade fortfarande i mitt huvud. Ljust, ihåligt, oändligt. Jag stirrade på huset som glödde bakom mig. Det jag hade hållit vid liv som en otacksam patient. Jag brukade tro att tystnad var kärlek. Men tystnad var kopplet de hade gett mig. Och jag hade burit det stolt. 3 år tidigare hade samma huset annorlunda ut. Jag minns natten då pappa dök upp i min lägenhet. Med regn på kappan och skam i ögonen. Han stod där som en man hälften så stor som honom och höll i en mapp. Om din mamma får reda på det, sa han med en sprickande röst, kommer det att förgöra henne. Han bad inte om pengar, inte till en början. Han bad om tid, om hjälp med en hemlighet. Sedan sköt han bolånepapperen över mitt lilla köksbord. Bläcket såg tungt ut som en bekännelse. Vi refinansierar 2 gånger, viskade han. Om vi missar en till betalning förlorar vi huset. Hur mycket? Frågade jag. Tvekade han. 8,000 i månaden. 8,000. Det var nästan allt jag hade efter räkningar. Min befordran hade precis kommit via en seniorfinansanalytiker. Hyfsad lön, långa timmar. Jag hade knappt råd med mitt eget liv. Men när jag tittade på honom och såg desperationen i hans händer sa jag ja. Eftersom döttrar lagar det som fäder förstör, sa jag till mig själv att det var tillfälligt. Några månader, kanske 1 år. Men månader blev år. Och tillfälligt blev ytterligare en familjetradition. Då renoverade köket, var värdar för fester, skröt om förvärvad stabilitet. Mamma skämtade till och med, när du väl ser Rachel, när du bygger klokt, belönar livet dig. Jag höll nästan på att skratta. Varje överföring jag gjorde var osynlig. Jag missade aldrig en betalning. Jag hoppade över semestrar, avböjde inbjudningar, så mina besparingar försvinner i tyst lydnad.
och den behöll sin historia. Jag var den som inte presterade lika bra, den som inte riktigt passade in i deras perfekta kropp. Den kvällen, efter Melissas skål, öppnade jag min barnkapp. 36 transaktioner stirrade tillbaka, var och en ett är. Jag scrollade igenom dem långsamt och kände varje siffra som ett blåmärke. 8000. Ytterligare 8000. Ännu ett. Något inom mig blev stilla. Inte arg, inte ledsen, bara tydlig. Då var inte skyldiga mig tack. Men jag inte längre var skyldig dem min tystnad. Jag tittade ut genom fönstret på gatlyktan som glödde på den våta asfalten. Min spegelbild stirrade tillbaka lugn och kall. Imorgon, tänkte jag. Imorgon kommer den att se bidrag mätt i nollor och i gränser. Jag stängde appen, stängde av telefonen och andades ut. För första gången på flera år kändes inte mitt bröst tomt. Jag förlorade inte en familj. Jag återtog mig själv. Nästa morgon var staden fortfarande grå och halvsovande när jag satt vid min köksbänk med kaffet kallnat bredvid mig. Siffrorna från igår kväll ville inte lämna mitt sinne. 3 år, 36 betalningar, $288,000. Jag öppnade min laptop, loggade in på min bank och höll muspekaren över den automatiska överföringen. Knappen lyste blått, ofarlig, vanlig. Jag stirrade på den tills mina ögon sved. Sedan klickade jag på avbryt. Ett enda pling bekräftade det. Det lilla ljudet kändes högre än varje förolämpning de någonsin hade kastat mot mig. För ett ögonblick försökte skulden krypa in igen. Den del av mig som fortfarande ville vara den goda dottern, fixaren, den fredsbevarare. Men fred byggt på hemligheter är inte fred. Det är ett kontrakt undertecknat i tystnad. Jag hade redan betalat priset. Jag öppnade ett kalkylblad och skrev ut varje betalning jag gjort. Datum, belopp, referensnummer, bevis, prydligt och obestridligt. Varje rad lugnade mig. Jag suddade inte ut det förflutna. Jag dokumenterade det. Detta var inte hämnd. Det var inspelning. Det var sanning. Min telefon surrade av ett meddelande från Melissas familjemiddag igen ikväll. Kom inte sen. Mamma gjorde din favorit. Min favorit. Hon använde alltid den raden som ett lockbete. Jag stirrade på skärmen och höll nästan på att skratta. Inte den här gången. Jag tog på mig min grå kavaj, den som fick folk på jobbet att lyssna när jag pratade. På kontoret avslutade jag rapporter, svarade på mejl, log när folk gick förbi. Ingen visste att under lugnet höll något på att förändras. Frihet skriker inte. Den surrar tyst under dina revben och väntar på rätt ögonblick. Den kvällen körde jag till huset igen. Fönstren glödde varma, doften av vitlök och vin strömmade in i uppfarten. Inne kunde jag redan höra deras röster. Lätta, glada, falska. När jag stod vid dörren tog jag ett djupt andetag. Jag var inte här för att bråka. Jag var inte här för att förklara. Jag var här för att avsluta det. Jag klev in. Mamma hälsade mig med sin vanliga täta kram som kändes som en inspektion. Melissa låg som om hon ägde rummet. Pappa såg trött, äldre ut. Perfekt timing, sa mamma. Vi pratade bara om tacksamhet. Det gjorde jag också. Middagen började som vilken annan föreställning som helst. För ljus, för artig, för polerad. Bordet skimrade under ljuskronan. Varje rätt glänste som om den hade arrangerats för en fotografering. Mamma älskade illusionen av kontroll. Till och med hennes sallader hade koreografi. Greg hällde upp vin som en sommelier på tv medan Melissa återberättade historien om sin senaste klassrumstriumf. Jag satt tyst och räknade sekunder mellan de falska skratten. Pappa tittade knappt upp. Hans gaffel skrapade mot kanten av hans tallrik med rytmisk skuld. Han visste, kanske inte vad som skulle hända, men tillräckligt. Jag kunde se det i hur han undvek min blick. Rachel, sa mamma plötsligt och log för brett. Du har varit tyst igen. Allt är okej på jobbet. Upptagen, sa jag. Men bra, fnissade Melissa. Upptagen med att överleva, eller hur? Greg skrattade och slog med i hennes rytm som om det vore en duett. Kom igen, hon mår bra. Hon älskar sina kalkylblad. Jag låg tunt. Du håller mig ärlig. Mamma funderade mjukt som om ärlighet vore oartigt. Du vet, om man bara släpper loss lite. Hon kan inte. Melissa avbröt och viftade med gaffeln. Rachel vet inte hur man bidrar om det inte är tyst. Luften skiftade nästan omärkligt. Pappa harklade sig. Melissa, men hon lutade sig redan framåt. Ögonen strålade av självrättfärdighet. Mamma och pappa sa, du bidrar aldrig med något till den här familjen. Hon förklarade precis som förut. Och ärligt talat, du har inte fel. Det var samma replik, samma ton, men den här gången var jag redo. Rummet skrattade igen reflexmässigt som tränade applåder.
Det var då jag log. Ett litet, precis leende som inte tillhörde flickan då trodde att hon kände. Perfekt, sa jag mjukt och ställde ner min gaffel. Skrattet dallrade, osäkert på var att gå. Sedan fortsatte jag. Det är $8,000 jag har betalat för ditt bolån varje månad slutar idag. Rummet frös till. Greg blinkade. Va? Pappa hostade. Ett skarpt kvävningsljud som skar igenom tystnaden. Mammas vinglas lutade farligt innan hon ställde ner det. Melissa stirrade på mig med tomt ansikte som om hon inte hade lärt sig språket jag talade. Jag sträckte mig ner i min handväska, drog fram min telefon och sköt den på bordet. Här, sa jag och knackade på skärmen. 36 transaktioner glödde i reflektionen av giskronan. Varje månad, 3 år, 8,000 styck. Ingen rörde sig. Mammas läppstift darrade. Du, pappa frågade mig, sa jag jämnt. Affärerna gick omkull. Partnern försvann. Han ville inte att du skulle veta. Alla blickar vändes mot honom. Hans axlar gav efter. Han förnekade det inte. Du sa att det skulle ruinera henne. Jag påminde honom försiktigt. Och jag trodde dig, Rachel. Snälla, viskade mamma. Färgen rann bort från hennes ansikte. Inte så här, som det jag frågade. Offentligt, högt. Du föredrog tystnad, eller hur? Det är vad jag har betalat för din tystnad. Melissa reste sig upp. Det här är manipulation. Nej, sa jag stående också. Det här är matte. Hon öppnade munnen igen, men jag var snabbare. Du hånade mig för att jag inte bidrog. Låt oss mäta det. $288,000. Hur mycket kostade dina applåder? Gregs röst sprack. Du kunde ha sagt något. Jag skrattade en gång, lågt och trött. Jag gjorde det varje månad via min bank. Pappa pratade äntligen med låg röst. Vi var desperata. Jag trodde att du trodde att jag inte skulle märka vad det kostade mig. Jag sa, du hade rätt fram tills nu. Mammas ögon glänste. Vi är familj. Du kan inte bara slita. Det har jag redan gjort, sa jag. Automationen upphörde i morse. Tystnaden som följde var tom darrning. Det enda ljudet var kylskåpets surrande och pappas ytliga andetag. Melissa korsade armarna. Du straffar dem. Jag mätte hennes blick. Nej, straffet slutar. Gränser börjar. Hennes käke bet sig. Du är självisk. Jag har varit osjälvisk i 3 år. Jag sa, se vart det har lett mig. Mammas hand darrade när hon sträckte sig efter min arm. Snälla, vi kan fixa det här. Jag tog ett steg tillbaka. Fixa det med dina egna pengar. Hennes hand föll. Pappa tittade på mig som en man som äntligen insett djupet i sin egen spegelbild. Rachel, viskade han. Jag trodde inte att det skulle gå så här långt. Det har det redan gjort, sa jag. Du tittade bara aldrig ner. Under en lång stund sa ingen något. Det gyllene rummet, en gång så rent, såg förvridet ut under sanningen. Sedan sa jag det sista jag skulle kunna säga. Om bidrag innebär att låtsas, vinner du. Om det innebär uppoffring, har jag redan gjort min del. Jag tog upp min telefon, stoppade, ner den i min väska och drog min kappa från stolen. Rachel, vänta, sa mamma svagt. Gå inte. Jag stannade till i dörröppningen. Ljuset samlades runt mig. Börja bidra, sa jag tyst. Till sanningen, och sedan gick jag. Utanför slog kylan till som ett dop. Himlen var tom, barmhärtig grå. Min telefon började surra i fickan. Pappa, sedan mamma, sedan Melissa. Jag lät den ringa. I åratal hade jag finansierat deras tystnad. Ikväll förtjänade jag äntligen min. Samtalen fortsatte komma den natten. Missade samtal, röstmeddelanden. Meddelanden staplades som ursäkter. Jag var inte redo att öppna. Jag lät dem eka i mörkret medan jag satt i soffan insvept i den sortens tystnad som inte längre gjorde ont. Det var konstigt hur frid kunde låta så mycket som frånvaro. Dagarna gick, sedan veckor. Jag skickade inte $1 till. Så småningom ändrade SMSET ton från ilske till bänfallande till avskedande. Huset lades ut till försäljning i våras. Jag körde förbi det en gång, bara en gång, och såg till saluskylten luta i vinden. Fönstren var mörka. Inga ljus, inget framträdande, inga applåder. Mamma mejlade mig månader senare. Vi flyttar in i en lägenhet. Mindre, men den känns ljusare, skrev hon. Under den fanns en rad som nästan gjorde mig lös. Förlåt att vi inte såg dig. Melissa ringde också. Hennes röst var mjuk, osäker. Hon sa att hon hade börjat med rådgivning. Hon sa att hon äntligen förstod vad bidrag egentligen innebar. Jag hade ingen förhastat för att förlåta henne, men jag lyssnade. Ibland räcker det för att börja om. Pappa skickade ett foto av det nya stället. Inga marmorgolv,
Ingen ljuskrona, bara solljus genom ett köksfönster och en kaffemugg i handen. Han såg äkta ut. Jag flyttade aldrig tillbaka till deras historia. Jag stannade kvar i min. Jag köpte en liten lägenhet med stora fönster, den typen där morgonljuset inte ber om tillåtelse att komma in. Vissa kvällar hör jag fortfarande det där skrattet från middagsbordet, skarpt och ihåligt. Men det bleknar snabbt. För nu när jag tänker på bidrag tänker jag på gränser, inte uppoffringar. Och när jag tänker på familj tänker jag på sanning, inte applåder. Ibland kommer inte frid från förlåtelse. Den kommer från att äntligen dra gränsen som ingen annan vågade. Jag behövde inte deras applåder för att veta mitt värde. Jag behövde bara sluta finansiera min egen tystnad. Nu, varje morgon, träffar solljuset min kaffekopp och jag kommer ihåg att bidrag inte mäts i uppoffring. Det mäts i ärlighet. Om du någonsin har fått höra att du inte är tillräcklig, låt den här berättelsen påminna dig. Dina gränser är din frihet. Skriv en kommentar. Berätta din historia och gilla, dela och prenumerera för fler verkliga berättelser om styrka, familj och kraften i tyst hem.